Vi ska börja det här avsnittet, eller det här kapitlet, med lite ekonomi. Vi ska prata om ränta i olika former. Det ska vara månadsränta och det ska vara ränta på ränta och amortering och se vad det är för någonting. Så vi ska ta tre stycken exempel och räkna på. Vi har månadsränta, ett exempel. Och då säger jag att jag har lånat 50 000 för jag ska köpa en ny bil. Eller ny, men köpa en bil i alla fall. Och räntesatsen är 4,5% per år. Och frågan är hur mycket ska jag betala i ränta per månad? Och då är det så att då har vi en formel som ser ut så här. Att R är lika med K gånger P gånger T. Och då kan det vara bra att veta vad de här olika sakerna är för någonting. Och då är det ränta i kronor. K det är kapitalet eller lånet. Kapitalet är lånet. Också i kronor. P står för räntesatsen. Och då kommer ni ihåg sen årskurs 1 att räntesatsen den kan man ju skriva i både procent eller decimalform. Och här ska vi ha i decimalform. Decimal. Decimalform. Och så sen har vi T. Som är tiden. Och det skriver man som del av år. Till exempel att en månad är en tolftedel. Så det vi ska räkna ut det är att använda den här formeln. Vi ska räkna ut R-et. För R det är ju hur mycket jag ska betala i ränta. Så vi börjar skriva R. Kapitalet ska vi veta. Ja, det är ju det jag har lånat. Kapitalet eller lånet. Och lånet var ju 50 000. Så vi har 50 000 gånger P1 som stod för räntesatsen i decimalform. Och om jag har 4,5% och ska skriva det i decimalform. Så det blir ju 0,045. För att om jag ska göra om det här till procentform igen så ska jag flytta komma två steg till 4,5. Och så sen skulle du ta gånger tiden som del av år. Alltså en månad är ju en tolftedel. Och om man då räknar det där som ett bråk eller om man vill ta delat, det gör man ju som man vill. Jag kan ju skriva så här också. 50 000 gånger 0. Oj, nu blir det många nollor här. Och ta det där delat i 12. Det är samma sak. Och slår vi det där på en miniräknare, lite svårt i huvudet, så får vi ungefär 187,50. Och det är vad jag ska betala i månaden. Och nu ska jag skilja på det här och amortering. Ränta det är ju bara den avgift som jag betalar för att få låna överhuvudtaget. Så att jag kommer aldrig att betala bort de här pengarna med den här kostnaden. Utan det är bara för att jag ska få låna. Lånet kommer fortfarande vara 50 000. Så det var månadsränta, hur man räknar fram månadsräntan. Så formeln hade vi R lika med K gånger P gånger T. Vi går till nästa. Ränta på ränta. Nytt exempel. Och då säger vi så här att för 5 år sedan vann jag 75 000 kronor på lotteri. Och pengarna de satte jag in på, inget spelkonto men ett sparkonto. Med räntesatsen 2,15%. Vi skriver ett A ovanpå här. 2,15%. Hur mycket pengar finns på kontot idag? Och nu ska vi inte använda någon formel utan nu ska vi bara tänka, vad händer här?
75 000 kronor, det är mitt startvärde. Det som händer med dem, att på ett år så kommer de här pengarna öka med 2,15%. Och nu ska vi repetera det här med förändringsfaktor igen som vi höll på med i årskurs 1. Det kanske är länge sedan. Men. Och det här är jätteviktigt, för det här kommer ni behöva framöver nu i stort sett hela kapitlet. Så förändringsfaktor bör man kunna. Och det är ju så att om någonting ökar med 2,15%, som det är i det här fallet. För det är så att om jag sätter in pengar på ett konto så ökar det med så mycket. Det minskar ju inte, utan det ökar ju hela tiden. Så om det ökar med 2,15%, då skriver man att förändringsfaktorn är 1,0215. Alltid när det ökar, då blir det 1, och lättast är att tänka så här, okej, jag hade 100%. Och så ökar det med 2,15. Då får jag ju 102,15%. Och om jag ska göra om det i smal form, då flyttar jag kommat två steg och så får jag 1,0215. Så det som händer då, tillbaka till vårt exempel. Jag har 75 000 på ett år. Om jag gångrar med 1,0215, som är min förändringsfaktor, då kommer det här bli den totala som jag har på mitt konto efter ett år. Och det kapitalet som är där då, det kommer öka med så att det blir så där mycket efter två år. Och tre år. Och fyra år. Och fem år. Nu blir det här väldigt mycket att skriva, så att jag vill ju inte ha så här. Jag vill skriva det på något annat sätt. Jag kan skriva in det här också. Ett år. Två år. Tre. Fyra. Och fem år. Jag vill ha ett lättare sätt att skriva det här på. Den här drar vi på sidan. Och vi håller på med potenser här, det vill säga upphöjt. Så det här vill jag skriva som upphöjt. Vi har fem stycken såna här gånger varann. Det betyder att det där kan jag skriva som upphöjt i fem. Och då blir det mycket lättare att skriva på räknar om inte annat. Huvudet kommer ändå inte gå. Så att om jag slår det där på räknare. Och här är det viktigt hur man gör. Räknare. Det är lite olika på olika räknare hur det ser ut. Ibland ser upphöjt-knappen ut som y upphöjt x. Och ibland ser den ut som ett tak. Så det måste ni kolla. Det här är viktigt att ni kan. Och slår jag det här på min miniräknare av någon sort, så kommer jag få ungefär 83 400 kronor. Och det är så mycket som finns på mitt konto efter en viss tid, och i det här fallet av fem år. Vidare till sista exemplet, då är det amortering. Vi ska fortsätta på det första exemplet jag hade med att jag lånar pengar för att köpa en bil. Och vi går tillbaka och repeterar, hur var det nu då? Jag lånar 50 000 och räntesatsen är 4,5%. Så A, frågan A här nu. Hur mycket ska jag betala i ränta och amortering per månad om jag ska amortera 1000 kronor i månaden? Och då måste vi skilja på ränta. Ränta försökte jag förklara att ränta är bara den avgift som man måste betala för att man ska få låna pengar överhuvudtaget. Att man betalar ränta kommer inte att göra att lånet minskar, att jag blir skuldfri till slut, utan det är bara en avgift. Amortering däremot, det är de extra pengar som jag lägger för att betala bort lånet. Så att det jag ska betala totalt då per månad i ränta och amortering, då måste jag plussa ihop räntan med amorteringen. Så räntan som jag hade skulle betala, det hade vi räknat ut till 187,50. Det är räntan. Plus amorteringen.
den var ju på 1000 kronor i månaden. Så vi plussar på 1000. Och får 1187,50. Så det ska jag betala totalt. Om man lägger ihop både ränta och amortering. Hur mycket ska jag betala per månad efter ett år? Och då kan man fråga sig, inte det samma sak? Nej, det kommer ju hända saker här. Därför att jag amorterar. Så varje månad så kommer mitt lån att minska med 1000 kronor. Och det är det som är själva amorteringen. Så på ett år. Vad händer på ett år? Jo, mitt lån kommer ju minska med 1000 kronor i månaden. Och då har jag 12 månader på ett år. Så 12 000 kronor kommer mitt lån att minska när det har gått ett år. Och från början hade jag ju 50 000 i lån. Så tar vi bort 12. Då har jag 38 000 kronor kvar i lån när det har gått ett år. Och då är frågan, hur mycket ska jag betala? Hur mycket ska jag betala då? Ja, nu kommer ränta vara annorlunda. Det kommer inte vara 187,50 i månaden. Så nu måste vi börja om med det här med att räntan är lika med kapitalet gånger räntesatsen gånger tiden. Så det är det som vi gjorde från början här. För att få fram räntan. Så vi måste göra det igen. Kolla hur blir det nu efter ett år. Och vad är skillnaden då? Jo, det är ju skillnaden här. För kapitalet är annorlunda. Nu har vi 38 000. Eller lånet. Lånet är 38 000. Räntesatsen är fortfarande 4,5%. Tiden är fortfarande en tolftedel, det vill säga en månad. Om vi slår det här på räknare så kommer jag få ungefär 142,50. Så nu har det ju blivit billigare per månad. Och det är för att jag börjar betala av lånet, så jag har ett mindre lån nu. Så min totala månadskostnad, vad blir den? Jo, den blir räntan. Plus amorteringen. Och den har ju inte ändrats. Jag betalar ju fortfarande 1000 i månaden. Så totalt nu så betalar jag 1142,50 i månaden. Det vill säga att det blir billigare och billigare eftersom. Lite grann i alla fall. Inte mycket, men. Därför att lånet blir mindre och mindre.